14.07 i matte 2a och matte 2b. Det är exakt samma. <laughs> Läser grafisk. grafiskt. Som jag sa, jag ska göra både och och det här är ett tillfälle nu. Jag löser A med GeoGebra. Så att ni ser hur man gör om ni har ingen miniräknare som kan hantera äh, grafisk lösning. Och B gör jag med äh, min Casio FX9750. Så Ska vi titta först hur vi gör. Eh, hur vi gör med 'Gör jag då. Okej, okay. Då börjar vi med ett. Så prickar jag där ettan där. Vi Ska jag gå upp ett steg. Varje ett steg till höger. Alltså varje steg till höger, jag skulle gå upp ett steg. Där är man redo att sätta in den punkten. Där är min linje. Och den andra börjar jag med eh, positiv 3. Det är mitt m. Här hittar jag den, positiv 3. Och jag skulle gå ner två steg varje, varje gång jag går eh, ett steg åt höger. Så blir det det. Och då negativ 2, 3, negativ 2. Och då, och då är jag redo, och, redo också att sätta in dem där. Och där är det... Ehm, vad heter det nu då? Där är det träffpunkten eller de korsar varandra där i den punkten. Man sätter in punkter. Den som jag kan avläsa nu det är två tredjedelar och uh, Fyra tredjedelar där. Alltså 0,66666 och 1,66666. Eh, om jag kan visa den här nu med min miniräknare så sätter vi in den. Exit. Så har jag x plus 1 och sen negativ 2x plus 3 Draw. Så Ser vi där. Eh, och sen g solv fm. Och sen intersection fm igen. Så ser ni att det är sant som vi har hittat där. Eh, det är exakt. Men man kan skriva på det här sättet då. Att man kunde skriva på det här sättet. Eh, I Anu då. Man kunde skriva på det här sättet. x är lika med 2 tredjedelar. Det är exakt samma som 0,666. Och den där 3 gånger 1 är 3 plus 2 5. 5 tredjedelar är det. Det är samma sak som 1 och 2 tredjedelar. Så kan ni skriva så. I b... Vi löser ut först y äh, där innan vi kan sätta in. Jag löser bara den här med, äh, vad heter det? med min miniräknare, inte med GeoGebra. Så jag pausar en liten stund och jag förbereder. När vi är här ska vi titta på b. Jag ska som sagt jag ska lösa ut y äh, först. Så om jag har minus 3x där, a, ah, jag skriver här 3x plus y. Minus 1 är lika med 0. Jag vill inte ha 3x där så jag måste ha motsatsen som är negativ 3x. Jag vill inte ha 1 där så jag måste ha motsatsen som är positiv 1. Det på andra sidan med. Så har jag i. Är lika med. Negativ 3x. Plus 1. Det är min första ekvation. Som ni ser där. Det är min andra ekvation är. Jag skriver här uppe y so, minus 2x minus 6 är lika med noll. Jag, jag vill inte ha negativ 2x där så motsatsen är positiv 2x. Jag vill inte ha negativ 6 så motsatsen är positiv 6. Så jag har 2x plus 6 också på andra, sid an andra ledet. y är lika med. Det måste vara i är lika med 2x plus 6 skulle bestå där. 6. Och då ser man att, blir inte förvirrad att den här är Ekohund 2 exakt samma som och den här är Ekohund 1. De är i allmän form, dessa bägge två och dessa är i K-form som ni har lärt er i ja, förra området. då. Ska vi titta hur vi kan använda vår miniräknare. Som sagt, jag använder Casio FX9750. Exit. Negativ 3x plus 1 har jag skrivit där redan. Det nästa är 2x plus 2 med plus 6. Varför kommer det upp hela tiden plus 2? Okej. Okay. Okay, jag zoomar in jag tar Windows. Initial där, där. Är sinne. Okay, där är det. Det lättare att se nu. Där möts de eller korsar de varandra. Gesold Intersection Så har vi negativ 1 och 4. Så jag har skrivit här fel. Därför jag har jag skrivit från första början fel med den där andra ekonen Så negativ 1 och 4 ska det vara. Negativ 1 4. Ska vi titta en gång till. 2x plus 6 negativ 3x plus 1 så träffas när x är negativ 1 och 4 så korsar de varandra.